The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till K-Factory, eller K-Factory, eller den stora grottan som ni kallar den. Så heter den, inte Sky Factory. Hörrni, idag så tänker jag vi ska fixa vår Tinkes ugn. Och det har ju varit så att vi har ju inte kunnat fixa Tinkesugnen i och med att vi inte haft lava. Vi har alltså inte kommit dit än. Men idag kan vi göra det. Så att idag ska vi göra det. Men jag står här inne i mitt lilla block som vi gjorde för ett par avsnitt sen. Ni som inte har sett den, det finns en länk uppe i hörnet. Men det är lite snabbt förklarat. Det är liksom virvla av mass med såna här kugghjul som gör att den snurrar snabbt som bara den. Och där nere är det en borr som... och sen en stongenerator egentligen som genererar sten. Och de här stenarna åker då in i den här. Och jag tror att... jag vet inte om de voidas eller någonting. Nej, de kommer upp här. Så att det vi behöver ha idag är ju de här. Var kom de birch-loggen ifrån? Har vi genererat birch-logs av detta? Intressant. Så att jag plockar med mig lite viktiga grejer som jag tycker att de här ska... vänta lite, jag tror fast att vi ska lämna kvar några där i alla fall så att de kan... där. Men vi ska ha koppar med oss. Vi ska ha seared bricks. Redstone kan vi ta med. Vi lämnar dock kvar en redstone. Så där. Där är det skitbra. Så att vi smackar in det så vi har det där. Men birch logga. Jag har ingen aning var de kommer ifrån. Och jag har liksom inte någon birch sapling heller. Men vi behöver ha de där. Och så behöver vi ha... Vänta lite nu. Furnace. Det finns ju faktiskt de här järnfurnisarna. Det är järn runt den. Så att frågan är att vi ska... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Om vi tar de här 6 här. Lägg in dem där. Så, och så tar vi dem där runt så. Då har vi... för jag tror att de här går lite fortare nämligen. Så det. Och så tar vi... Ja, så blir de guld antagligen. Nej! Det blir de icke. Vi behöver guldblock också. Det är ju givetvis. Jaha, hur fan ska vi göra det här nu då? Vi får göra en tillfällig sån. Där. Sätter den där så länge. Så att vi kan göra de här. Så. Sätter dem där. Då får vi guldisarna. Sen ska vi diamanterna. 636 stycken diamanter. Så vi gör så där. De där tar vi ut. Vi ska ha glas också. De ska vi ha här. Boink. Så. Kanske inte räcker nu, hörni. Det gjorde det. Emeralderna. Oh. Det känns ju som det här kommer gå fortare med emeralder. Visst gör det. Obsidian furnace. Så långt har vi inte kommit. Vi kan inte göra det för vi har liksom inte dem heller. Men nu när vi har dem här så skulle vi kunna sätta det upp här så. Och då vill jag ha. Jag vill ha de här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så nu jäklar ska vi. Vi ska smälta något så fruktansvärt mycket. Och jag hoppas det går snabbt, hörrni. Jag hoppas verkligen att det går snabbt. Okej, okay, då ska vi se. Jo då. Det här går fortare. Så. Det här går ju fortare. I like it. Kolla här. Vi har redan gjort 7 stycken. Vi ser hur fort den smälter. Så att bara på de här så har vi gjort en halv stack redan. Ni ser, jag hinner ju inte plocka ut dem ur de andra för att... Oh, jäklar! Vi har redan smält upp en stack. Men de här, jag tror att om vi lägger dem i den här nämligen, så kan vi få... Seared bricks. Vänta lite nu. Seared brick.
Finns det flera Seedbrick? Eller är det bara dem? De här. Part of the smeltery, safe for decoration. Mm-hmm. Så att då skulle vi kunna smäcka in dem. Ta dem. En stack sådana. Jäklar vad fort det går. Nej! Det här hörni. Menar jag, det här gillar jag. Sen gör vi så. Så tar vi dem. För då kan... All right. Hur många fick vi på den? Vi får... Aha, vi får 4 på en sån. I see. Okej. Okay. Så den här ska ju bort. Sen ska vi nog gå in här. För jag vill nog ha smeltrin. Här. Så. Hur långt kan vi gå? Vi kan inte gå längre där nu. För då går ju den där väggen... Oj, så. Oj, och jäklar vad grejer vi har. Så, där. Kan vi sätta upp tavlan? Jag får sätta dem så. Och sen sätter vi tavlan där. Boom. Nej, den ska vi ha. Så. Edit sig. Nej. Nej. Vi får sätta en sån över också. Där. Där har vi en lampa ju. Ah! Så gör vi så länge då. Där. Boop. Nej. Boop. Sådär. Sådär. Okej. Så att den kommer ju då gå... vi behöver göra en smeltery. Vi har ju det här uppdraget med här. Vi behöver göra en smeltery controller. Seared heater. Vänta, har vi inte en seared heater här? Det har vi ju. Men... vi måste upp med den här igen. Eller... där, molten, copper. Vi behöver göra en sådan ju. Så att det är en tank och en sån. Glas. Det här, det har vi gjort någon gång redan. Så, där. Chup, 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 chup. Där och sen den här så. Där och det var tvärtom. Tvärtom hörni. Så, där. Boing. Där har vi den. Och sen de här. Så då, och sen har vi en seared heater. Och det är bara runt så. Så att vi behöver ha en sådan. Boing, där. Frågan är vad vi... den här ska vi bara faktiskt göra. En seared heater där. Och så sätter vi en... har vi dig? Den där. Så, och sen... tar vi kol. Så att vi kan bränna det. Och sen, vad ska vi ha i då? Var det koppar eller någonting? Molten copper. Och det var ju det vi skulle ha koppan till ju. Så att då kan vi... står det hur mycket koppar vi skulle ha? 4 ingots. 1, 2, 3. Så de smälter ju upp där. Precis som de ska. Och det är nice. Men vi skulle kunna börja bygga lite här då ju. Frågan är om vi... vi behöver inte ha den här längre ju. Väl, nej. Det behöver vi inte ha. Så jag tänker mig att vi ska ha... om den går ut... så... här. Så här. Så då måste ju vi lägga den här. Och en botten. Så här. För jag vill ju ha den så snygg som möjligt. Och så vill jag ha den där. Och så vill jag ha en sån där. Så att den hamnar där. Och den bärsinen hamnar där. Så att liksom, den kommer rinna ner här. Och den kommer rinna ner här. Så där. Och sen då? Det gör vi sen. Okej. Så då tar vi den här. Sätter den där. Vi lägger vår andra där i. Så. Titta.
Sådär ja. Underbart. Det gick ju. Det går. Allt går om man bara vill, hörni. Så. Där. Så då kan vi lägga tillbaka den där. Lavan nu. Frågan om att vi skulle kunna sätta lavan så. För då kommer liksom alltid åt den. Vad menar de med den där? Va? Eller måste vi sätta den där? Okej. Vi måste ju sätta den på den här också. Jag tänker mig om att vi kanske måste sätta dem så här också. Ingen aning. Vi testar ju. Det är därför vi gör allting sånt här. För att vi ska få veta. Där. Och där kan vi då smälta den där. Men vänta. No tank in structure. Ooh. Den får vi där. Nice. Och lavan vill vi ju då ha. Kan vi sätta den där? Och då är frågan. Om vi tar den. Denna. Och så sätter vi en sån där. Och så sätter vi då en tank. Jag vill nog ha den ännu högre faktiskt. Jag vill nog ha den ännu högre. Det är mycket bättre. Då kan vi smälta mycket, mycket mer. Eller hur? Så där. Där. Det här kommer bli skitbra, hörni. Det kommer bli så jäkla bra! Boom! Inte så. Jag vill ha den där. Sen så har vi ju faktiskt... De här kan vi då ta bort. Seared heater. Vi behöver göra något annat här. Och det är ju faktiskt de här som gör att vi kan skicka ut det. Och det kan vi inte just nu som det ser ut. Utan vi måste då ha... Seared drain. Det är sådana. Då måste vi ha koppar ingotta. Och det är ju inga problem. Vi skulle kunna ta dem. Vi behöver ha två koppar ingotta. Låt mig... det är bara sådana här. Ah, shit! Vi gör så. Vi gör en stack sådana. Boom, boom. Och sen tar vi koppar... Ja, de åkte ju in där ju. Det är så. Så vi får en stack koppar helt enkelt. Kan inte smälta dem. Jo då, jag tänkte väl det. Jäklar vad fort det går alltså. Det går sjukt fort. Men det vi behöver då ha, det är ju... de där. Så att vi får en sån. Vi ska ha en till ju. Så, det. Det där får räcka. Boom, boom. Så det. Och då ska vi ha en sån här där. Och den ska ju då ha en sådan facett så den kan rinna ner där. Och sen ska vi då ha en sån här. Ja. Jättemycket grejer här inne. Den hämtar vi upp så. Ska vi se. Där och där har vi den. Och då tar vi en sådan. Sätter där. Funkar inte det här? Invalid block in. Varför är det B-block för? Om vi sätter den där då? Är det fel då? Nej. Det är fel. Varför är det fel för? Om vi tar de här då. Gör en sån. Och sätter. Där. Det är fel. Det funkar ju här. Då gör vi så. Sätter den där då. Varför är det fel för?
Men bara sätter såna här då. Seared drain. Aha. All right. De här då. Vi sätter dem här. Så, och sen tar vi då. För jag tror att det kanske är någonting med det här som gör att... Kan det ha att de här blocken inte är svarta? Så. Ingen aning. Seer drain. Vi sätter den där. Frågan är vad som är in och vad som är ut på den. Det märker vi. Så. Dunk. Så. Smeltery-controllen. Där. Det ser ju. Det funkar ju. Och då är frågan om vi kan sätta en... Ah, det funkade. Det funkade. Men vi behöver då ha seer-tanken där. Och sen en sådan där. Allting verkar funka, hörni. Och om... Whoopsie daisy. Så om vi då tar lite lava. Om vi kan. För det är ju lava i den förvisso. Men om vi då tar... 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. Och vi gör... Sådär. Om vi då smackar in... De här. Not enough heat to melt this. Nähä. No tank in structure. Okej. Okay. Så de räknas inte dit då. Så att vi, om vi sätter tanken här. Boom. Nu jäklar hörni. Nu smälter vi grejer. Nu jäklar smälter vi grejer. Och det vi ska göra nu. Så att vi, jag tror att vi har klarat av. Jo, det har vi. Fick. Jag tänker att vi ska göra en sån här också. Då behöver vi ha brons. Och brons gör man genom att... De här. Molten sån här gör man genom glas och koppar. Så om vi tittar i den här. Så har vi... Vi har ett bronsblock. Så vi häller ut den, så. Så ska ju den här funka. Det här ska ju funka. Och då behöver vi ha... Hur många behöver vi ha för att göra en sån? Vi behöver ha tre stycken. Så att 1, 2, 4. Det är 2 block. 8 block. Och sen behöver vi ha... 24 såna här, tror jag. Det bör ge oss 2 block till. Där har vi den. Tackar. Då har vi 3 ingots. Så vi smackar in. Sådär. Så. Och det är så jäkla skönt att smälta upp allting så snabbt och på en och samma gång. Det kan ta mig tusan att det blir bättre. Så där. Och då för att göra en... Oj. Då för att göra en sån... en lill. Med den här brons. Så behöver vi då ha... Vad är det här? Vi behöver bara ha de tre där ju. Så att då har vi 3 block brons. Det är nice. Det är nice. Nej. Den där ska vi... Men de ska vi ta bort. Så. Då har vi 2 stycken. Och vi har massor med koppar. Vi har 4 block koppar. Och 1 block... brons. Det kan vi plocka ut. Och sen kan vi ta ut 4 koppar där. Men den här ska vi då kunna göra då till en liten sådan här. Med det. Boop. Benemang! Och silky cloth. Tinkers I will allow you to create more advanced tools like vein miner. Oh yes. Vi är snart klara. Vi har bara den här kvar.
Men den här, mina vänner, den är ju ascool. Så. Den ska inte vara där då ju. Den ska vara här borta bland de här grejerna. Så vi sätter den här. Och det gör ju då att vi ska kunna skapa nya grejer. Kollar vi till exempel den här så är det bara de här grejerna vi kan skapa. Men i den här så kan vi då skapa allt möjligt. Och det är liksom det här som är så jäkla coolt. Men vi är klara med den här silkekloss. De här är... och det är rose gold. Hur får vi det? Det är koppar, men vi måste ha en sån heated under. All right. Men där är någonting också. Vad är det här? Rotation speed controller. Då måste vi göra en sån här. Vi har en del kvar, men vår ugn, hörni. Vår ugn har vi gjort. Kan vi göra så här? Kanske. Kan vi göra så här? Om vi släcker in dem. Sådär. Kolla! Haha, snyggt det blev. Jep. Så då. Där. Kloffen. In med den. Så. Hörrni. Gillar ni oss lite idag? Vill ni se mer av den här serien? Glöm inte så fall att prenumerera. Glöm inte att trycka tummen upp. Och glöm nu inte ringklockan, hörrni. Vi ses i nästa avsnitt. Jag vet inte vad som händer då. Men det märker vi då. Ni får ha det bra. Hej då!